Ja. Ja. Fokus i starten nu, tjejer och killar. Kom igen, ni fattar innan. Sträck! Ja! Vi är ännu gula! Det räcks nu, hörni! Stilla! Bra! Ja! Det här är andra draget igång mellan Hovmantorp Unnaryd och Brunnsberg 1. Jag sitter! Där då! Tryck på den! Tryck hela tiden! Och trycka på den! Och trycka på den!